Ärade ledamöter av parlamentet, jag står idag inför er med stor oro. När jag tänker tillbaka på 90-talets horribla och oförglömliga massmord i det forna Jugoslavien, i Rwanda, i den demokratiska republiken av Kongo, så minns jag att vi sa till oss själva, aldrig mer. Vi, Sverige, världen, lovade offren som har tvingats fly från dessa länder i brand att aldrig mer låta det här få ske. Vi skulle från och med då arbeta hårdare för en säkrare värld, en nedrustad värld, en värld där vi skulle agera då mänsklig säkerhet stod under hot. Nu, ungefär 20 år senare, sker nya övergrepp på mänskliga rättigheter, den här gången i Syrien och Irak. EU och världen har misslyckats med att förhindra en ytterligare tragedi. Om EU vill vara den humanitära supermakt den hela tiden utgör sig för att vara, så måste det ske en förändring inom europeisk asylpolitik. EU måste börja handla på ett mer solidariskt sätt och börja dela ansvaret på flyktingarna. Det duger inte längre att 9 av 28 EU-länder tar emot 90% av alla asylsökanden inom EU. Det är varken solidariskt eller värdigt en humanitär stormakt. Bara år 2013 sökte hela 900 000 människor asyl runt om i världen. Av dem tog EU emot 43%. I samma undersökning av EU:s statistikbyrå Eurostat från 2013 så visar att länderna Sverige, Tyskland, Frankrike, Italien och Storbritannien tog emot 70% av alla asylbeviljanden inom EU. Minst antal asylbeviljanden inom EU stod Estland för, som endast beviljade 10 personer. Av detta går att säga många saker, men en sak är säker. Och det är faktumet att vi inte har en solidarisk asylpolitik inom EU, vilket vi nu måste börja se över. Det är varken demokratiskt eller solidariskt rätt att en del EU-länder öppnar sina famnar för människor som flyr undan krig, misär och förtryck, medan andra EU-länder stärker sin gränskontroll, bygger allt högre murar för att neka dessa människor ett bättre liv. När EU såg ljuset för första gången i modern tid, så skedde det då i samband efter att 2 blodiga världskrig hade utkämpats. EU var och är än idag världens största och mest lyckade fredsprojekt. Och jag hoppas att EU kommer fortsätta ha stora ambitioner när det kommer till fred, jämlikhet och demokrati. Ett osolidariskt EU är ett svagt EU. Det är ett splittrat EU. Den enda gången EU tas på allvar är då EUs länder står enade med en gemensam stark röst. Så därför menar jag att EU måste även ha en stark och solidarisk asylpolitik. Och i artikel 14 från FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna så står det klart och tydligt att var och en har rätt att i andra länder söka och åtnjuta asyl från förföljelse. Men ändå sker det ständiga övertramp av både svensk och europeisk asylpolitik när det kommer till artikel 14. Hela EU måste arbeta hårdare för att slå fast FNs artikel 14 inom den europeiska asylpolitiken. Att säga att man följer de mänskliga rättigheterna, som man samtidigt stärker sin gränskontroll, bygger allt högre murar och fortsätter bygget på Fort Europa, det går mot all logik. Ifall denna osolidariska politik får fortgå inom EU, så befarar jag att allt fler länder kommer välja en isolationspolitik som endast kan vara negativt för Europas framtid. Detta skulle inte enbart skada EUs rykte som en stark humanitär aktör i världen, men även bromsa in de ekonomiska kugghjulen. Att se invandring som ett hot istället för en tillgång och möjlighet är farligt, då det riskerar att avhumanisera människor. Men det riskerar även att sanktionera EUs ekonomiska återhämtning från krisåren. Jag tycker vi ska vara tacksamma och ödmjuka att vi ändå lever i den delen av världen
människor riskerar sitt liv för att komma till. Så för att säkra EUs ekonomiska och humanitära ställning i världen föreslår jag att EU-länderna, inklusive Sverige, ska verka för att etablera så kallade EU-ambassader runt om i världen. Som med en maktbefogad av alla EU-länder ska kunna tala för unionen med en enda stark röst. EU-ambassaderna ska ha friheten och befogenheten att få tala utifrån den agenda och de intressen EU kommit överens om. Och med hjälp av dessa EU-ambassader skulle EU kunna bredda den humanitära korridoren från krisländer till Europa. Allt färre människor skulle börja sätta in sitt liv som insats för att ta sig till Europa. Allt fler lagliga vägar skulle kunna möjliggöras. Även en solidarisk fördelning av flyktingar skulle kunna göras inom EU genom dessa EU-ambassader. Då länder såsom Italien och Grekland inte längre skulle behöva ta emot all för stor del av de inkommande flyktingarna från Medelhavet. Det är onekligen en ny och annorlunda vision. En vision om en gemensam röst. Idén om EU-ambassader är det allra första steget vi kan ta mot en gemensam röst i världen som skulle kunna få oss hörd likt aldrig förr. Vi, Sverige, EU, skulle kunna vara rösten i världen som säger till människor: jag hjälper dig.